När jag var 15 år, då tog jag emot den helige andes gåva. Jag var troende, men så var det en person som bad för mig, la sina händer på mig och jag tog emot det som är andens dop. Det var en jättestark upplevelse. Det var väldigt mycket känslor i det. Jag började tala ett bönespråk, tungotal, och det påverkade mig jättemycket. Men det har påverkat mig hela livet. Så det var inte bara ett ögonblick för stunden, en känsla just då, utan det har påverkat hela mitt liv. Och när jag läste Juloratoriet av Göran Tunström så skriver han där att det finns ögonblick som aldrig upphör. Att ta emot den helige ande var ett sånt ögonblick för mig. Och just att ta emot är viktigt när vi tänker på andens gåva. Anden är en person. Anden är Gud. Och anden ges till oss. Inte för att vi har varit snälla nog eller är bibelkunniga nog, utan för att Gud älskar oss. På pingstdagen när aposteln Petrus berättar om vad som händer när just anden kommer, så säger han att ni kan omvända er och tro, ni kan låta döpa er i vatten. Ni får den helige ande just som en gåva. Den första kyrkan den föds så där. Med ett bönespråk, den föds tungomålstalande. Jag och min fru, vi har tagit emot 3 barn. Och när de har fötts så har man ju väntat på det där livstecknet när de skriker till. Och så föds också kyrkan, den föds tungomålstalande. Det är ett livstecken ifrån Gud. Kyrkan den ska leva ut det som är andens liv. Och vad händer då? Vad är innehållet i det här? Med den helige andes gåva. Är det känslor bara och upplevelser? Nej, aposteln Paulus han skriver att hoppet sviker oss inte. För Guds kärlek har blivit utgjuten i våra hjärtan genom den helige ande som han har gett oss. Själva innehållet, själva substansen, själva essensen av att ta emot den helige andes gåva. Det är kärlek. Det är kärlek till Gud. Det är kärlek till andra människor, både de som tror och de som inte tror. Det är en explosion av gudomlig kärlek. Tillbaka till pingstdagen när Petrus berättar om vad som händer, så säger han till folket i Jerusalem som undrar. Han säger att det här löftet, det gäller er och det gäller era barn också. Ja, det gäller de som är långt borta till och med. Det gäller alla de som Gud kallar på. Så denna gåva, den helige ande, denna kärleksexplosion ifrån himmelen som vi kan ta emot, det löftet om detta, det gäller också dig.